Och då har vi återigen vår tidslinje för ett brottmål framför oss. Vi har nu kommit fram till slutsvansen här nere. Vi har precis avhandlat huvudförhandlingen och kommer nu in i den del som handlar om att dom ska avkunnas och slutligen också vinna rättskraft. Alternativt överklagas. Så, efter det jag pratade om med huvudförhandlingen, efter pläderingen, då avslutas huvudförhandlingen och man säger att rätten sammanträder för att diskutera vad de har fått höra och den bevisning som har lyfts fram. Då är det juristdomare och nämndemän om vi tänker på tingsrätt och hovrätt. Som jag sagt tidigare så måste då rätten här följa den gärningsbeskrivningen som åklagaren har gett. Man får inte gå utanför den. Men man får alltså ändra rubricering på brottet om man vill, om man håller sig inom gärningsbeskrivningen. Ett fiktivt exempel, åklagaren påstår att målsägaren fått ett slag i ansiktet. Men där målsägare i förhör säger att det var en spark så får man inte dömas för sparken. Alltså, det är den beskrivning som åklagare har lagt fram som är det som ska utgöra grunden. Inte vad som framkommer på andra sätt. Ett verkligt exempel kan ni titta på, läsa lite grann om i det så kallade Lindomefallet. Där man, ja, jag vet inte, jag ska inte använda ordet klanta till sig lite grann, men där man kanske hade kunnat skriva en gärningsbeskrivning på ett annat sätt som hade lett till helt andra konsekvenser, en helt annan dom, vilket kanske hade varit önskvärt. Kanske. Men det kan ni läsa på lite mer om själva eller titta på genom den här länken. När domstolen, när rätten sammanträder här och ska komma fram till sin slutsats då ska de drivas av någon form av princip här, hellre fria än fälla. Och det är ju då att de måste pröva, har åklagaren ställt utom rimligt tvivel att gärningsbeskrivningen stämmer? Det är ju väldigt högt ställda beviskrav. Ställt utom rimligt tvivel, så nära 100% säkra vi kan vara egentligen. För 100% säkra kan vi ju aldrig vara. Och det är åklagarens roll att bevisa det här, det är inte den tilltalades roll att motbevisa det. Sen kan ju tilltalad göra allt den kan för att motbevisa, för att det gör ju att det sås när rimligt tvivel. Kan det verkligen inte ha gått till på ett annat sätt? Till exempel, man skulle kunna tänka sig att tilltalad via sin försvarare kommer med en helt påhittad, men alternativ förklarings, som inte går, som inte åklagaren lyckas liksom motbevisa då. Och då finns det ju kanske rimligt tvivel för att det som åklagaren har lagt fram i sin gärningsbeskrivning inte stämmer helt enkelt. Och då ska man hellre fria än fälla. Det här har jag redan sagt, domstolen är fri att ändra etikett på gärningen. Till exempel så kan rån kan bli stöld och olaga hot om man vill. Yrka ansvar för grov stöld. Jag hade vapen i fickan. Men i gärningsbeskrivningen så har åklagare lyckats få fram att på något sätt, kanske konstigt av åklagare då, inte yrka ansvar för rån, men att pistolen som jag hade i fickan på något sätt användes för att hota den som jag stal ifrån. Och då lutar det ju mer åt att det ska ses som ett rån och då har liksom domstol den möjligheten att gå utanför brottsrubriceringen men inte utanför gärningsbeskrivningen. Man behöver inte heller följa åklagarens yrkande av påföljd utan det kan domstol ändra efter eget tyckande då. Med stöd såklart i personutredning, med stöd i praxis och så.
Och sen håller man omröstning och då ska, det har jag också sagt innan, ibland pratar jag före mitt presentationsmaterial, fria eller fälla och påföljd ska man då komma fram till vid fällande dom. Och vid lika röstetal, 2-2 i tingsrätt, så vinner då det lindrigare alternativet. Fria före fälla, lindrigare påföljd framför strängare påföljd. Och detta gäller ju tingsrätt, för sen i hovrätt så är det ju 5 ledamöter, 3 juristdomare och 2 nämndemän, och då blir det ju inte lika, så där har vi inte det problemet. Skiljaktig kan man däremot vara, och det här kan vara intressant att veta när man gör rättsfallsanalyser, att ibland är det intressant att läsa vad minoriteten tyckte. Och det ges minoriteten möjlighet då att uttrycka sin skiljaktiga mening. För det kan ju vara intressant att veta att här har de inte varit överens. Och i det resonemang som skiljaktiga ledamöter, förlåt, lyfter fram, så kan det ju finnas intressanta aspekter ur ett rättsvetenskapligt perspektiv som vi ofta då tänker på när vi använder rättsfallsanalysen. Dom meddelas antingen muntligt samma dag eller skriftligt inom 2 veckor. Är det småmål så brukar det gå ganska fort, och då gör man så här att man har huvudförhandlingen och sen så avslutas huvudförhandlingen och rätten sammanträder i direkt anslutning till det. Alla får lämna rättssalen. Så sitter alla utanför rättssalen och väntar, och sen så kallas de in igen genom högtalarsystemet. Och så kommer man in i domstolen igen och så avkunnas dom helt enkelt på plats. Det är ganska vanligt vid många lite mindre, ja, ett vanligt misshandelsfall till exempel, eller så. Eller stora mål där det krävs att rätten sammanträder under lång tid och processar fram och tillbaks, så kommer man ge dem mer tid och låta dem då skriftligt återkomma inom 2 veckor. Sen har vi pratat om begreppet rättskraft tidigare, och det är när domen har vunnit laga kraft, då har den rättskraft. Då kan man liksom genomföra det som domstol har sagt ska genomföras. Detta inträffar efter att domen har vunnit laga kraft, alltså 3 veckor efter dom avkunnas, om ingen av parterna överklagar. Där var presentationsmaterialet slut, hörni. Och det var alldeles för just nu i alla fall gällande brottmålet. Den andra delen i processrätt 2, vad gäller tvistemål. Den tredje delen kommer jag få återkomma till vid ett annat tillfälle.